gotta tell y'all something. Now you know you got some people here in town who don't know what the fuck is really going on. You got some people in this town who are afraid of rock and roll. I tell you what's real funny. There are some people walking around who forget they were ever young. I say fuck them because we're not going away. Välkommen till den lättsamma podden Let Me Know om den amerikanska rockgruppen Kiss med Marco och Bernt. Nu kör vi! Ja, nu ska vi äntligen få prata om den här soundboarden som har kommit här nu. Och vi kunde inte hålla oss, det har varit ett extra avsnitt till. Det är mycket extra avsnitt i den här planeringen, för vi har ju våra vanliga flöden och så har vi våra dakaposar som vi stoppar in lite när det händer saker. Och häromdagen så hände det här stora biljettsläppet som skulle ske med Las Vegas. Och vad jag vet så har vi alla köpt biljetter. Var det den dyraste vi köpte? Ja. Nu. Absolut. Jag beställde fläsklägg första dagen när vi landar också, så att det var riktigt gott att frossa i det här. Så det kör vi på. Jag köpte den till frugan också. Så grattis till de som har köpt biljetter i alla fall. Så grattis till dem. Ja. Och hoppas det blir roligt och filma mycket i sådana fall också. Absolut. Men nu ska vi prata om soundboarden. Men innan vi börjar och djupdyka där, så jag har lite synpunkter på den här releasen. Jaha. Ja, och det har ingenting att göra med skivan, men det är det här virrevarret som uppstod när den här lanserades. Kommer ni ihåg det först? Först var det vinyl. Sen var det bara vinyl som skulle komma. Limiterat och det skulle inte ges någonting annat. Sen kom det någon jävla CD i Japan helt plötsligt. Ja. Och den var inte limiterad. Den fick man köpa. Och sen efter det så slog det en bomb när vi hade gjort klart vår inspelning och Las Vegas, så fick jag ett meddelande. Imorgon släpps, eller vid midnatt släpps soundboardet. Och det gick jag ut på Encore och skrev att det var redan ett fel i podden. Den släpptes och soundboardet släpptes precis då. Här då. Så att jag tycker att det är så himla skumt det där. Nej. Och då vill jag bara säga så här att hur lyckas man röra till den här? Och då har jag en fråga till alla er fyra här nu då. När den kom ut med vinylen, stod det någonstans på Kiss releaser att den inte skulle komma någon annanstans än på vinyl? Nej. Jag kan svara. Ja. Jag svarar Bernt då. Vad stod det då? Det stod vinyl. Det var allt som stod. Men stod det att den kommer inte komma på streamingtjänster, inte på CD eller någonting? Men då undrar jag då, innan du säger men här nu. Nu lyssnar politiken här. Varifrån kom den jävla källan helt plötsligt att den kommer bara komma på vinyl? För jag har köpt en CD för 800 spänn i onödan och jag är förbannad. Ja, det är så här, Marco. Om man går och tittar på Kiss Instagram, där man berättar att den här kommer att komma strömmande på LP, så säger man att eftersom man i Japan är så duktiga fans, så kommer man att släppa den i Japan på CD. Men bara Japan, för att de är så duktiga fans. Men var det med i första lanseringen? Nej, det kom nu. Det sista. Det kom nu. Men stod det någonting om det här att det bara är endast vinyl på första lanseringen? Det stod vinyl, men stod det endast vinyl? Nej, det stod inte. Nej. Det har det aldrig. Vem var den jäveln i Kissvärlden som kom ut med den informationen? Det var inte jag, det kan jag säga. Nej. Men Marco, det finns mer röra. Jaså? Det är ju så här att vi har ju nu tittat på, eller vi har lyssnat på den strömmande. Ni som har Spotify, ni har fått en sunkversion, för den låter
mindre bra. Jag har lyssnat på Tidal och då den informationen man har gått ut med är att det är någonting som kallas för max, det vill säga 96/24. Det är riktigt högupplöst. Det är näst högsta nivån. Många av kissplattorna är utgivna i 192/24 och då är det riktigt mum. Men som extra gott i gott så kan du även köpa den här högupplöst för $20. Du kan få den billigare också om du har tur. Det är strax under 200 spänn. Och då kan du få den högupplöst på din hårddisk hemma. Och bara för att röra i den här stackars grytan till dig, Marco. Ja. Den kvaliteten är högre än CD-utgåvan. Men då undrar jag så här, en följdfråga på det hela. Vad var det så farligt att komma ut med den här informationen i första vevan? Om man ändå bara gör en platta, hur mycket var det X utan den första plattan? Var det 500X eller 1000X? Ja, 500 hörde jag någonting om, men jag vet inte om det stämmer. Nej, för nu börjar vi vackla här i våra tankar. Är det någon jävel som har spridit massvis med skit som inte stämmer? Men vi säger optimistiskt 1000X då. Ja. Okay. Men är man så rädd att de här 1000Xen inte ska sälja slut att man inte vågar gå ut med information om strömmande media? Jag har en liten teori. Kan det vara att det har blivit så mycket protester mot att det inte kommer på CD och strömmande så att de har tänkt om? Så du tänker att de har lyssnat på fansen för en gång? Så kan det vara. Som de gjorde med t-shirten till den här paketet också. Absolut. Ja, men det är intressant. Det vore ju bra om det var så. Ja, då hoppas vi att vi var så. Och så lägger vi locket på den. Ja. Så då är det färdigt. Du kan få lite bonus här, Marco. Bara för att du är så fin och är så rar mot mig. Den informationen som Universal har gått ut med, där så berättar man hur det är tänkt att den ska komma ut. Och som man för säkerhets skull illustrerat med en osminkad bild med Vinnie Vincent. Inte Bruce Fredrik. Det tycker jag är fint. Och skojar du med mig? Nej. Titta, jag har skickat bilden till er. Okej. Ja, titta. Ja. Från Licked Up till då när man äntligen kommer ut med information att då gör man fel i alla fall. Ja. Okej. Och sen under det så finns det en massa rolig läsning. Men kan det vara så att de tyckte att de såg så förskräckliga ut på Asylum-turnén så de tog från en annan turné? Okej. Ja, det kan det ju ha varit. Eller så är det någon som har satt ihop det som inte har koll på någonting vad Kiss handlar om. Roligaste. Ska du köpa skivan? Det är frågan på Reddit. Och då, utav de som har svarat, då är det 35 stycken just nu, för att den här informationen är ganska färsk. 13 av dem ska köpa den på LP. 6 ska inte köpa den alls. 10 skulle vilja ha den på CD, men det får de ju inte. Så där har vi... Okej. Men då kan vi jämföra med den som är på våran grupp då. Och då är det 47 röster. Det är fler fan än vad de har. Ja. Vinyl 31, CD 19. Du ser roligt kommentar. Dyrt vart det. Ja. Så att det streamande 40, ladda ner officiellt 3, ladda ner illegalt 1%, inget för mig 6%. Ja, vilken förändring. Hade det varit för 20 år sedan ladda ner illegalt, det tror jag den hade varit på 5%. Hade den vunnit då? Ja, absolut. Okej. Förmodligen. De har lyckats dämpa det där i alla fall. Ja, så att då har vi kommit fram till det där då i alla fall. Så att finns det någonting mer tråkigt, det ska gå till allt det roliga nu då. Och så hoppas vi att de lär sig till nästa gång då och gör det här bättre. Och kommer ut direkt med vad som kommer så att vi som inte behöver äga en CD går och köper någonting. Jag tycker att de har ju liksom kunnat gjort lite bättre lansering på streamingen, helt klart. Frågan är ju varför de väntar med det, eftersom jag kommer ihåg när de har lanserat några tidigare Off the Soundboard så har de ju släppt singlar. Ja.
så här Det tycker jag har streaming-singlar. liksom skapat lite buzz kring det hela och fått upp intresset. Nu tror jag många kan missa att den ens har kommit på. Ja, men det är därför jag tror att de har bestämt det här i sista sekund efter påtryckningar. Ja. Fast Men det är ju en bra reaktion att de reagerar jag fick på från källa att den skulle komma på streaming. Jaha. Men det var inte, det var nyligen precis. Precis. Och den här personen hade glömt att säga det till mig. Ja, men hur Kan det bli? Ja. Men det är ingenting som var planerat från början, det är jag nästan helt säker på. Nej. Är det känslan? Känslan, analysen, de djupa sveken, de dåliga mellansnacken, de extremt häftiga solorna och alltihopa. Det finns så mycket. Det finns så mycket. Var ska vi börja? Ska vi börja med omslaget? Det har vi kanske pratat färdigt. Ja, Jag har vant mig vid det. Jag tycker den är bra nu. jag tycker det också den är helt okej. Ja, Absolut. Första gången jag såg den så tyckte jag inte om den. Jag är väldigt förtjust i omslaget. Men det kanske beror på att jag har ju sett det litet från början. Jag har ju inte förrän i dag, när vi spelar in det här, har jag fått se den i typ stort format. Fast jag såg en bild på box, den här själva skivan, låg på ett bord där de hade tagit en bild på den. Då var det mer åt det här naturpapperhållet på den. Och då tänkte jag att det var fel på färgbalansen på bilden, men det var det inte. Det som jag tycker är spännande med omslaget, de har ju gått ifrån det här jättetorra omslaget som de har kört ett tag. Men just den här eran var ju raka motsatsen till torra omslag. Alltså det var ju färger, det var ju kontraster, det var ju kulörer. Jag hade ju nästan önskat att man kunde ha använt det för att hedra den här eran. Men man vågar fortfarande inte ta hela steget ut, utan man vill hålla sig lite till samma stil. Och det kan vara en poäng för de som samlar på de här. Hade inte Julian Gill gjort en färgomslag på den här? Ja, jo. Och den såg jävligt bra ut. Ja, det såg jag. Det var ju, jag tyckte det var bättre. Ja, för jag tyckte den såg bra ut. Ja, jag tyckte det var kul. Ja. Ändå sa han att han hade bara gjort det lite snabbt så här. Ja. Han hade suttit med färgpenna och färgat. Ja, Jaha, det är ungefär som de här böckerna som man köpte. Ja, det är coloring books som det heter. Det är populärt för oss nästan snart vid 60 att hålla på med sånt här coloring books-terapi. Det är ju för dem utbrända, det är ganska bra terapi med de här böckerna, säger de. Men mönstren kanske var bra som man ska måla. Vad heter de mönstren? Ska vi prata om skivan istället? Här nu? Vad finns det att säga om stället San Antonio? Har du något att skvallra om där, Johan? Ja, det är ju en liten arena man spelar på. Jag tror det tar 4109 eller sånt här. Men då hade man gått ut i staden innan konserten och sagt att folk under 14 år fick inte gå in på konserten. Men så vart det inte, men många utav invånarna trodde då att men då kommer det vara så att det var bara 3100 ish någonting. Oj. Så att det fattades 1000 stycken. Så att och vi kan ju säga att Black and Blue var förband också. Tommy Teijer var inblandad i det här. Jajamän, och den här inspelningen har vi inte haft ute förut. Det finns ingen publikinspelning tidigare, så att det här är något helt nytt för alla oss bootleg-samlare. Vilket är fantastiskt. Och jag kan punktera att det är 4:e spelningen på Asylum-turnén som är inspelad. Den tog in 4109 och det var 3149 personer där. Precis. Så att det vart inte fullsatt, tyvärr. Det var väldigt lite det. Men kan det vara som så att det var 1000 stycken som inte hade fyllt 14 år som inte fick gå in? Så och kan frågan det vara. Vem hade bestämt det? Var det något statsråd? Den lokala artisten i San Antonio. Ja. Och det är ju väldigt spännande att man säger det först då. Först låter man ungarna köpa biljetter. Det brukar väl vara typiskt politiker. Ni kommer på någonting på vägen. Ja just, så här får vi inte göra. Det där, Marko Rovinen, där får vi ta. Nu lugnar vi ner oss, Bert. Nu lugnar vi ner oss. Ja, men jag har
jag har fått höra av mina kamrater följande. Dra aldrig fram politiker nu, Bernt, för det blir bara tråkigt för alla. Ja, den var framme på Las Vegas, här, stormen Las Vegas. Då kom politiken fram. Det var konsumentupplysning. Ja, det är så det heter. Ja. Om det nu är så att man råkar ha 56 000 spänn över och då visar det sig att det här med momsen som vi sa, det var tydligen inte relevant. Nej, den var inte relevant. Nej. Men det var i alla fall 56 000 för de dyraste biljetterna och då visar det sig de är slut. Ja, de är slut, ja. Jaha. De är slut. De gick på ett kick. Mm. Så det är grattis till dem och vi har ju en varsin här nu så att vi kommer ju stå där framme och stå där bland lite större ladies och allt möjligt och sånt där. Så vi får hoppas att det är en bra konsert. Ja. Och Marco, när vi gjorde livepodden, då hade jag ju kommit med en lågt räknad summa på ungefär 28 miljoner. Men du har räknat lite mer. Vad kom du fram till? Att jag räknar med ett genomsnitt på 26-27. Ja. Så hamnar det väl på... För jag misstänker att de billigaste platserna finns inte så många som det var uppe på loftet. Ja. Det har ni väl sett på Lasse Åbergs Sällskapsresan 2. Det är rätt så trångt där uppe. Oh ja. Det finns inte så mycket plats där. Och så jag tror att jag räknade på ett genomsnitt på 26-27 och då är det ungefär 76. Var det 76? Ja, 76 miljoner. För jag vet inte hur många det var, 2800 någonting. Så jag tror 2845 eller vad det var. Och räknade bara. Så det är mycket pengar, men tydligen tycker folk vi att det är värt det. Så att då är man kisstrogen och kissfrälst så är det värt. Men nu lämnar vi det. Det är inte det vi ska prata om. 1985, dimmanläget ligger tät utanför arenan. Man känner hästskiten. Nej, det var fel film. Det var inte filmrecensionen. Det är San Antonio. Kiss kommer med glamourdräkter. Glamourturnén här. Las Vegas alla... Vad är det? Är det här? Det här är väl nästan på snudd på sån här transbesök på statliga bibliotek. Det här skulle ju många politiker gå igång på. Och säga, Sverigedemokraterna ska inte gilla den här turnén. Nej, för det här är ju snudd på transvecka. Transturnén. Fast Marco, jag förstår vad du menar, men jag kan... Ja, jag är inte upprörd på det. Nej. Nej. Men det är ju som så här att allt eftersom Kiss var osminkade så var de mer och mer sminkade. Fast de var osminkade. Så, men den här, idag så hade nog inte funkat den här turnén. Vadå då? Nej, då hade ju Trump och vad heter han den andra stått där utanför och predikat vilka hädningar de är. Men Marco, vi sa ju precis alldeles nyss att de drar in 57 miljoner spänn. Ja, då. Så du har tagit skatt på den här plötsligt på summan. 76 miljoner var det ju. Ja. Men ska vi prata om skivan här nu? Nej, jag tänkte ta det där som Johan var inne på, att det här är fjärde konserten. Japp. Och redan här har de ju satt en standard på i låtarna, vilken setlist de ska använda. För alltså konserterna dagarna innan, då har de ju King of the Mountain och Anyway You Slice It också. Aha. Och King of the Mountain inte fick... Och King of the Mountain dök ju upp lite sådär sporadiskt under turnén. Det var ju liksom ingen standard i sättet, utan det var ju lite grann vad de kände just här och då. En feelinglåt. Man måste ha feeling för att spela precis. Pojkar, vilka låtar byttes de emot? Inga. Nej. Man bara tog bort dem. Alltså. Okej, så att istället så var konserten kortare. Ja. Hade man feeling så kom King of the Mountain. Feelingdagen. Jävlar, nu känner vi det här. Nu är vi kungar.
Det är jättesynd att de inte King of the Mountain fick en bättre chans. Och likaså på den turnén innan. Ja, men inte det är typiskt Kiss? Ja, men I've had enough into the fire var ju ett grymt öppningsspår på Animalize. Och den gick ju samma öde till mötes. Så det är lite tråkigt. Jag tycker båda de låtarna gör sig bra live och är ju kanonlåtar. Men de ville inte riktigt få med dem. Eller hade Paul svårt att sjunga då? Kan ha varit så. Jag hörde nu på den här skivan, han hade lite jobbigt med Under the Gun faktiskt. På Vissa grejer lät lite si och så här. Och vi kan ju inte skylla att Paul har de här röstproblemen här. Det är bara en dålig dag bara. Men för Johan, jag är helt ute och cyklar nu, men är inte det här bland det tidigaste någon turné som de har satt? Om du hoppar över 70-talet nu, men alltså senare sen där de har satt setlisten väldigt tidigt på turnén. Absolut, instämmer till fullo. Tyvärr får man säga. Och det är väl där så det blir tråkigt, tyvärr. Att de inte luftar flera låtar. De gjorde ju likadant på Crazy Nights. Då var det i början och körde de väl 5 eller 6 låtar från plattan. Och sen så var det 70-talslåtarna som var standard. Men gjorde de inte så på Crazy Nights? På Crazy Nights stoppade de väl in några nya mot slutet i Japan? Gjorde de inte det? Jo. Ja, men det var 70-talslåtar. I was made for loving you och... de ville ju ha klassiker. Ja, men det var ju för att... Det var väl där första... Ja, jag tänkte mer att de ändrade lite setlisten i alla fall. Ja, det absolut. Det gjorde de i Japan, absolut, 88. Mm. Ja, men den här turnén så sätter man setlisten som standard redan efter 4:e konserten. Då har de redan satt sin setlist. Ja, precis. Absolut. Och man kan ju inte skylla på att man måste tänka på alla bomber och alla explosioner och allting som är synkat, utan det är bara, jag vet inte varför de gör så. Jag hade ju hellre sett en soundboard från Little Rock till exempel, första konserten. Då hade vi fått... Ja. Det kanske kommer. King of the Mountain, Anyway Slice It. Fast vi har ju vi har ju en publikupptagning som är ganska bra faktiskt. Både på vinyl och så. Jo. Absolut. Fast det Bernt vill ha mer. Jag har här. Tackar. Nej, men det som jag är väldigt förtjust med den här. Nu har jag lyssnat i hörlurar. Jag har lyssnat ett antal gånger. Jag har lyssnat i ett antal hörlurar. Jag har lyssnat på Tidal och jag har lyssnat på Spotify. I Spotify kan jag säga att det duger det som man hör. Men jag vet inte vad som har hänt med den mastern de har fått. För den låter inte lika bra som Tidal. Den master som har Tidal. Du Bent, vad tycker du tappar mellan Tidal? Är det något speciellt? Är det instrument, bas, det kanske är dynamiken. Det är dynamiken och renheten i ljudet. Yeah. Om jag ska uttrycka mig så enkelt som jag kan. Har du satt Spotify på max då? Ja, herregud. Det var det. Okay. Och då kör ju du, jag för mig att det är 300... Ja, den drar mycket gigabyte då. Vad skulle du säga, Roger? Jo, för att jag har ju lyssnat på den också idag från YouTube. Och jag lyssnade också på Spotify. Jag tyckte YouTube lät bättre än Spotify. Det är en högre upplösning. Ja, jag håller med. Jag tänkte precis säga det, att den finns ju även alla låtar på YouTube också. Och den lät bättre än Spotify-versionen. Ja.
jag har också gjort så att jag har lyssnat igenom de övriga Off the Soundboard. Upptäckte en liten otäck sak i, vad heter den? Poughkeepsie heter den. Är det, Ja, Mark St. John. Det ligger ett brum på hela tiden på den. Ja, det kan ju vara någon förstärkare eller någonting sånt där. Och jag trodde först att det var någonting hos mig, så att jag bytte enheter. Jag har provat med lite olika saker och det här brummet ligger. Jag har inte ens tänkt på det. Så att jag blir lite nyfiken att ta fram CD-skivan för att höra, ligger brummet kvar där? För att fråga dig en sak, Bernt, eftersom du lyssnar på Tidal. Alltså, Detroit Rock City från San Antonio låter väldigt grötig. Gör den det på Tidal också? Nej, utan ljuden är, för det första så är dynamiken mycket bättre. Om vi börjar där. Man hör alla instrument tydligt. Okej. Och det är en bra stereobild både på bas, sologitarr och trummor. Sen har jag ibland svårt att höra skillnad på om det är kompgitarren eller sologitarren, för då går det i varandra i alla fall. Och sen så är det ett jävla tryck på Erkars trummande. Och ju mer han trummar, ju mer dynamik blir och desto bättre låter det. Så att det är ett jävla drag på. Har du lyssnat på Apple också? Är det samma sak där eller? Jag har ett Apple. Ja, du har inte Apple. Men trummorna på Spotify och YouTube låter jättemärkliga. Ja, det tyckte jag också, att det lät lite grötigt i början. Men sen vänjer sig öronen vid det också. Så att man... för det är också... Ja, kör Bernt. Varsågod. Sen har det funnits ett problem med Tidal idag som vår vän Roger Lundell frågade mig om, för han har också lyssnat. För normalt sett så har man... Du menar Ronny Lundell? Ronny Lundell. Ja, inte Roger Lundell. Nej. Du ska inte blanda ihop två profeter igen. Nej, men det är enklare. Det jag tror inte jag skulle orka hantera en sån profet. Tänk en Roger Lundell. Best child mellan Fischer och Ronny. Men, Oj. vad skulle jag säga? Jo. Vi hade diskuterat någonting om ljudet där. Precis. Och normalt sett när det gäller sådana här liveplattor, då är ljudet vad man kallar för gapless. Det vill säga att det finns ingen paus mellan låtarna som de blir varandra. Tidal har haft ett jätteproblem idag, att det är ett mellanrum. Men det har i sin tur gjort en annan spännande sak. Och det är att spårklippningarna är väldigt konstiga. Det finns flera grejer som... vad ska vi ta för någonting här? Jag har gjort små noteringar här. Att, typ att snacket inför... All Night. Den ligger, snacket inför låten ligger i spåret innan. Så att om du vill lyssna på det spåret, då får du med allt snack till låten efter. Men är inte det rätt så vanligt för liveskivor att det kan bli så där, tycker jag? Ja, inte på live till exempel. Ja, jag tycker att vissa så här, många liveskivor har... Man lyssnar så här, men varför det är med där och det är inte med där och sånt där. Så att det är mycket konstigt ibland. Men det här är någonting som jag noterat, för jag har lyssnat på den ganska många gånger under dagen. För det är samma sak hela den här soundboarden. Jag tror de har varit och pillat i den här väldigt mycket. Ja. För nu får vi se om Johan håller med mig. Har du hört en soundboard någonsin där du hör publiken så mycket? Ja, det tänkte jag på faktiskt, att man hör publiken rätt så mycket. Nej. För Johan brukar ju alltid ha sagt i sin Motorcraze att de är lite själlösa. De har inte själ riktigt för att man hör inte publiken. Ja, absolut. De måste ju ha varit in och skruvat något. Nej, det här är det nya. Vad heter det? Soundboard Deluxe. Då hör du publiken. Ja, men då har du varit där och vridit på knappen. Nej, Johan pratar om att det kommer sådana. Soundboard Deluxe. Tror du att jag är rätt, Johan? Absolut. Har du hört någon soundboard någonsin där du hör publiken så högt? Nej. Till och med tjejerna när de skriker, så man Nej, absolut inte. Absolut inte, eftersom det är ju från mixerbordet, så du har ju ingenting mickat från publiken.
Och det är det som många tycker, att en soundboard kan ju vara ganska livlös. Du hör bandet, hur bra de spelar, men du får ju inte den här känslan av livekänslan. Precis. Ja, och ska vi nu prata om... Men det här kanske är Gene Simmons mix då, där man hör publiken och tjejerna speciellt. Det finns en detalj som är väldigt viktig här att känna till nu när ni pratar om publiken. Publiken är mono. Det finns ett tillfälle då Paul Stanley håller på att dela upp publik. Han frågar liksom, är det några tjejer här? Och då har man liksom bara såna här ljusa röster. Och de ligger liksom mitt i. Och sen så går han runt liksom och går på höger sida och vänster sida och kollar av. Det finns ingen höger och vänster sida alls, utan publiken är i ett monoljud mitt i. Jag säger inte att det är dåligt, jag säger bara att det är så. För det är helt uteslutet att de har lagt på annan publikljud på den här konserten. För publikljudet är det är alldeles för tajt för att det skulle vara inklippt nytt ljud alltså. Nej, det. De har haft några tjejer som har stått... Nej. Ja. Men reagerar inte du på det här, Johan? Jo, nu när du säger det. För att soundboard kan ju vara ganska kul om man vill veta hur bra de spelar egentligen. Ja. Men just att du tappar den här... När Paul Stanley säger någonting till publiken, så liksom säger han någonting och så är det bara tyst. Ja, eller så hör man det jättelågt. Ja, precis. Det går in via deras mickar liksom. Jättelågt. Ja. Jag tyckte det var trevligt, typ en låt som Tears Are Falling. Jag tror aldrig jag har hört på någon Kiss-konsert. Nu har man ju sett dem på senare dagar. Tjejer som skriker så mycket. Det brukar ju knappt vara någon tjejer. Men om man lyssnar till exempel responserna från och säger nu ska vi köra Tears Are Falling. Det är lite kul att det finns. Det var de här 12-14-åringarna som fick komma in. Ja, de var nog kvar några stycken. Ja, de kom kanske in. Ja, jag håller på att läsa här. Julian Gill, han har ju gjort de här stora böckerna om koncernen. Och här påstår ju han då att 5000, det var San Antonio 3 december, vi sa det. Ja. 5100 som var där. Och arenan tog 1200. Så han kanske har fel här då. Ja, om det är 1200. Nej, jag menar 12 000. Jag har tagit mina siffror från Boxscore på Rolling Stones Magazine. Och jag har faktiskt kollat, jag har googlat arenan idag, att de tar inte mer än 4109. Nu ska vi inte pissa revir här. Nej, men då får jag lite extra. Då ska jag mejla. Du får mejla Julian, du har fel. Svenska professoren har yttrat sig här. Men ska vi ge oss på innehållet här? För det vad tycker vi om innehållet då? Om vi ser setlistan, den har vi ju sått. Hade vi inget mer om själva inspelningen nu då? Nej, det tycker jag inte. Vi var ju inte där, så jag har ingen aning om någonting. Nej, men jag tänkte kolla med Johan. Hur många konserter finns det från Asylum-turnén inspelad nu? Vi skulle säga att det finns 75% utav turnén finns väl inspelad.
Ungefär. Åh herregud. Och det låter likadant hela tiden. Alla konserter typ samma låtar. Ja, det kan vi säga. Tyvärr. Det enda jag varit lite förvånad, det var det att vi ska ju snart spela in och titta på den här Animalize-videon då. Det var att den här konserten påminde så himla. Ja, verkligen. Det var det första jag skrev. Animalize Live Uncensored 2. Ja, det kändes, vad fan är det samma grej igen hela Väldigt tiden. Så att det, och sen en annan reflektion, fruktansvärt dåligt mellansnack. Ja, men det är ju 80-tals. Ja, det är när Paul ska frispela. Det blir väldigt konstigt. Och Gene Simmons ska vi inte prata om. Nej. Där har vi ju några grejer som vi skulle kunna som vi kan borra ner oss i. Saker som Simon säger som man undrar, vad säger karln? Ja, han är inte bra. Det är faktiskt ganska unikt för den här konserten. För de andra inspelningarna så är det typ statiska mellansnack. Gene pratar ingenting på någon annan inspelning som jag har hört. Jag fick feeling här. Det är konstigt att de inte spelade då King of the Mountain när de hade feeling, eller så har de inte feeling den här dagen. Det kan vara någonting där. Jag vet inte. Till och med hans bassolo började att gappa. Ja, det var det jag tyckte var så konstigt där. Han frågar någonting. Ja, men det ska vi borra oss ner i. Ja. Ska vi gå in på låtarna då? Ja, fast det är någonting mer att säga om setlisten. Att vi kan ju säga att den lider ut det här typiska... Kiss-syndromet. Nej, 80-talssyndromet tänkte jag, med solon. Och nu ska jag ställa den här vanliga frågan. Varför har Paul Stanley sol? Ja, men jag tror inte att det har med hans ego att göra. Att han vill också stå ensam på scenen och spela. Absolut. Och jag kan inte riktigt spela på samma sätt. Så han brukar alltid börja med det där han försöker fingertappa lite grann. Det låter ju inte han kör ju samma. Och sen när det slutar funka, då kör han liksom. Ja, men jag är i alla fall bra på att leda en publik. Och då brukar det gå över i att han kör någon lek. Delar publiken. I Universals pressrelease så finns det en punkt som är lite intressant, och det är att de säger att alla har solon. Och jag var tvungen att tänka efter. Jo, fan är mig. Ja, alla har solo. Ja, det är väl en rättvisefråga egentligen. Men frågan är väl så här, behövs Paul Stanleys solo? Nej, absolut. Nej, då var vi överens om det. Behövs Gene Simmons solo? Nej. Då var vi överens om det. Bruce Kulick, helt okej. Ja. Han blir avbruten konstigt nog där. Och sen har vi det enda solo som jag tycker är behagligt att lyssna på. Det är väl trumsolot. Men tänkte ni på det på trumsolot? Jag tycker det låter som att en av hans såna här elektroniska pads inte fungerar. Ja. Har ni tänkt på det? Ja. Du. Då fick jag ju svar på en fråga, för jag tänkte att det är fan med synttrummor med här. Ja, det hade han. Han hade såna här syntplattor. Det är första turnén han kör det, va? Ja, precis. Det måste vara första turnén där. Och han körde även på Crazy Nights också. Fast Harlem Shade också. Ja, på Crazy Night i trumsolo så plockade jag in ännu mer av de här synttrummorna än vad jag gjorde här. Precis. Det finns körde inte han någonting ihop med Gene där? Med Bruce. I alla fall i Japan. Bruce körde han på Crazy Nights. Ja, precis. Men kan vi hålla med? Men håller ni med om att hans solo tillhör den bästa solot i alla fall? Absolut, det är för fan. Det är Eric Carr. Eric Carr solo. Eric Carr solo är ju det vet vi väl att det är Eric Carr. Det är väl ingen nyhet. Men det kom ju. Det här var ju ett embryo innan han riktigt fick till det. För det var ju först på Hot in the Shade-turnén. De synkade med laser och ljus och allting. Då blev det ju faktiskt riktigt bra. Både och auditativt, ljudmässigt och visuellt.
Där var det ju riktigt häftigt. Här vet jag inte, de hade ju inte fått till det visuella riktigt, men solen är ju väldigt lika. Gene hade ju en blinkande mantel i Cleveland. En gång. Den var dyr som fan också. Ja, det var... Ja, han hade ju de här... Hade han på den här spelningen fortfarande de här byxorna som var massvis med så här hål och så här öljetter som är som ungefär som en riddarbyxor? Oj, ja. En svensk ägare. Ja, just det. Hade han dem på den här spelningen fortfarande? Problemet är att vi har inte så mycket bilder just ifrån San Antonio. Nej, men däremot så har vi ett nyhetsklipp därifrån live från scen. Den har jag skickat med en liten länk på. Okay. Men hade han de här byxorna då? De här med öljetter? Är du säker på att det inte är Dallas? Det kan mycket väl vara det, för det står 2 saker. Vi ska se. 2 orter. På Dallas spelar de väl, det var ju spelningen efter det. Om det är en dag eller 2 dagar emellan. Det är bara en dag emellan. Den 4:e spelar de i Dallas. Jag får mig att det står Dallas/San Antonio. Det kan vara att nyhetsteamet är från San Antonio, men att de har varit i Dallas och spelat in det. Den här nyhetssnutten innehåller även lite spännande frireligiösa personer som berättar. Men blanda inte in dem här nu. On the road with Heavy Metal's Kiss in Nashville, Tennessee when we return. One of the biggest radio stations in Nashville doesn't play country music. It cranks out rock and roll 24 hours a day, which makes Music City a perfect stop for a band like Kiss on its just started concert tour. Elaine Gannick reports. Kiss, the mega decibel band who's credited with bringing outrageous glitter to rock and roll more than 10 years ago, just blasted off on a 5-month tour, using a string of southern cities as a launching pad. People always confuse us with Willie Nelson and Waylon Jennings, so we thought we'd take advantage of that. These are usually the kind of clothes you see at country western shows anyway, so. You guys have been together more than a decade now. You're currently celebrating the success of your 20th album. What keeps the band current? Caring. I think if you care, you're current. If you're not, you're old before you begin. You do it because you care, because there are people out there that paid a lot of money and they want the best show in the world, and that's our job. In Nashville, Elaine Gannick, Entertainment Tonight. Nu ska jag inte förstöra stämningen här. Men har ni... Jag tittar på den. Det är svårt att se om det är en jävla öljetter på de där brallorna. Men då måste jag fråga, var ni i Trollhättan och lyfte de där byxorna? Nej. Det är en svensk som äger de byxorna idag. Och de fanns ju på Trollhättans andra expo. Då visade det så. Då fick man lyfta dem där och känna på byxorna. De är astunga. Vill man ut och träna, då ska man gå med sådana byxor. Fan vad du kommer bli smal då. Men... Så att jag förstår att han tog bort de byxorna efter ett tag. Okay. Vi hade inte haft någon Gene Simmons kvar efter den här turnén. Ska vi börja lyssna på lite konstiga saker? Saker som de säger och saker som de spelar. Ja, vad tycker du att det finns för konstiga grejer vi vill lyssna på då? Till att börja med så finns det på Cold Gin 57 sekunder in i 5 sekunder mellan 0.57 och 1.02. Då frågar jag er, kära experter, vad fan säger Carl? Ja, vad säger Karn? Out! Vad var det du... Wow! Det kanske brinner någonstans. Ut! Ja. 3 gånger. Sen... Störde du dig på det?
Det är ovanligt men det är ovanligt att han gör den där repetitionen, så det var ju snyggt sett. Det där gör han så här, out. Så den kan ni få fundera på. Okej. Sen hoppar vi till nästa. Vänta Daniel, tyckte du att han skrek out? Ja, han repeterar. Han säger out. Ja, jag tyckte han lät som en hund. Jag sa, det var vad jag hörde. Jag hörde att han ylade. Han brukar inte göra så. Men om du hade varit på plats så hade du nog inte reagerat. Men nu kan vi höra efterhand så blir det hörlurar i fina saker att lyssna igen. Vad är nästa analys, Bernt? Sen spår nummer 4, det är, om jag inte minns rätt, vi lyssnar 4 sekunder. Det är gitarrsolot då? Ja, 4 sekunder in. Jag känner igen den här lilla trudelutten som han körde ihop med Tommy Thayer. Han började med det i Finland 2022. Och sen efter det så körde de ju bara på med det här. Det var bara mer och mer. Det roliga är att här har vi den här snutten. Han är med här. Och den snutten som Tommy Thayer kör, och då körde de ju liksom omlott när Simmons ute och kissar eller vad han gör. Medan här så upptäcker vi att Bruce Kulick, det är hans solo som Tommy Thayer använder sig av långt senare. Men då är det så här att ni får själva leta rätt på Bruce Kulicks solo, för det finns under hans gitarrsolo. Men Pauls grej, 4 sekunder in. Ska den vara direkt i början här nu då? Ja, 4 sekunder in. Ja. Sen håller han på så där. Ja, det är lite likt. Men är det inte det här samma solo som var på Animal Ice-turnén? Han har inte utvecklats någonting. Nej, inte ett skit. Nej, jag får fler gitarrlektioner, stackars Paul. Sen om man nu, och det behöver vi inte lyssna på, men ifall de som lyssnar på All Night, de kommer att komma på att han hänger inte med i låten. Han glömmer, eller att han inte är tillräckligt nära mikrofonen. Man hör Simmons körar, man hör de andra körar, men man hör inte Paul Stanley. Den tycker jag är lite spännande. Men den kan ni ju ta vid ett annat tillfälle. Så du menar Paul är slarvig här? Ja, för fan. Aj. Och sen så kan vi gå fram till Eric Carrs trumsolo. Och vi går fram 4 minuter och 20 sekunder. För det första så låter det här som Carpenters 80-talssyntar. Som tänker du på Flykten från New York och liknande? Ja, precis. Jag visste faktiskt inte, för jag har inte lyssnat på så mycket spelningar från Asylum-turnén, eller så har jag glömt bort det. Jag hade ingen aning om att han hade synttrummorna på den här
Det här har vi Turné. Jo då. Det var visste inte jag. Eller så har jag bara glömt bort det. Det var där det började. För jag vet på 80-talet så är det första gången jag kommer i kontakt med dem där. Det är ju den här videon som läckte, eller om det var tidigt 90-tal, den här Tokyo 88. Ja. Det är första gången som jag ser att han spelar på sådana. Innan dess visste, så jag var bara så, hade han det redan här? Ja. Du har inte lyssnat på många Asylum-konserter? Nej. För om jag säger så här, skivan var inte en favorit för mig, och på den här tiden så hade jag börjat tappa Kiss lite igen. Jag tyckte det var lite mediokert. Så. Va? Ja, är man ett riktigt Kiss-fan så har man svårt med vissa perioder. Men om vi går tillbaka här nu till Eric Carr. Så att det här är alltså inga syntar utan det är synttrummor. Och det betyder att de är fula och platta, stora skivor. Ja. Det betyder att då har de inte någon liten farbror som sitter under scenen. Nej. Bra. Men jag tycker, det här är ju frågan, för att han hade den 85 och 88. Hade han det på Hot in the Chase? Ja, det är ju då han har en laser som går fram. Ja, då har han laser också. Det sa du ju där då. Ja. Men hur poppis var det här för Paul Stanley, och att han hade det här då? Ja, de plockade ju bort det ibland när de kände för det. Det var ju det som man tyckte var lite jobbigt, Eric Carr. Det hände ju både på Crazy Nights-turnén, jag vet inte på Silent-turnén det var, men både på Crazy Nights-turnén och Hard in the Shade så var det i vissa perioder, han fick inte spela solo, så då var han ju jättejobbig. Och det finns ju lite sådana här behind the scenes filmer där han är upprörd, va? Över att saker och ting inte är som han vill. Och vi vet ju alla hur det blev, att han slutade ju prata med Paul Stanley och så vidare. Jag förbättrade ju på ljudet på ett sånt ljudklipp. Okej. Och la upp det på Encore, för att jag tycker det är så jobbigt att lyssna på så här det går inte. gamla inspelningar när det är så mycket skrönande ljud. Jag blir jättetrött i öronen fort då. Var det Exposed 2? Jag Exposed 2 så Cliff la upp det här att det var dålig stämning backstage. Och då när jag rensade upp ljudet där med AI, då var det lite mer så att man förstod vad de diskuterade om. I thought you played really well. It was one or two things where all of us kind of lost it. But I really thought music, you're asking about the show. He's talking about his solo. They fluffed it. I know they loved it, but I don't want going up there and not knowing what I see. And he's a paper. It was like helpless. Plus, John Mairodi tells me a song before that the voices weren't working. So I couldn't even do the beginning the way I wanted to. But no, it's no buts. It's the same way you like, it doesn't matter how the audience reacted. If you're not happy with it, sometimes you don't feel it so good. I don't feel good. Somebody told me, I thought the show was good. It was great. One of the best first shows. So yeah, I thought it was great. I thoroughly enjoyed it. And when we were on top of the fucking space and there's no music, the music started when we were walking out. Dino and the sound man. This you don't like to print. Jag la upp en sån här YouTube-short för 5 år sedan på ungefär den där serien när Eric Carr kom in och gnällde. Den var ju jättepopulär. Folk tycker att det är spännande att höra det där bakom. Men det som slog mig med de här Exposed 2, det är alltså de har filmat backstage under Hot in the Shade flera timmar. Det är att det är ju så sanslöst tråkigt. Det händer. Så jag förstår att det blev ingen liksom. Nej, det är några sådana här, Gene tar någon groupie och går in i någon rum där och gör någonting där. Men det känns väldigt sådär. De går och bakar kakor. Ja, precis. Bakar kakor. Och annars går de omkring och äter och så att det fanns inget material att göra någonting av. Men den här turnén måste ju de ändå ha varit rätt så hypade. De hade ju en lyckad turné med Animalize och så kommer här. De hade ju fläckvis jättebra framgång på den här turnén. Jag vet till exempel i New Jersey, då sålde de närmare 15 000 biljetter till en konsert. Och det är ju jättemycket. Men då hade de ju svagare mellanåt, så snittet hamnade som de andra osminkade turnéerna ungefär där kring 5-6 tusen i snitt. För det är ju bra, det är hårda låtar ändå. Det finns ju vissa mjukisar, men... men då måste jag säga, när vi säger att det är bra och sådär, det är ganska skönt att lyssna på en Asylum-konsert. Du slipper se hur de ser ut. Det blir hårdare på platta än visuellt. Så att, jag tycker faktiskt att det var ju som jag sa tidigare, Animalize
Live Uncensored 2 med lite nya låtar. Ja. Det är ju samma, det är ju stenhårt, snabbt och allt. Ja, man får ju den bilden i huvudet ungefär, fast med helt lite glittrigare dräkter. dräkter. Såg ni dem i de här paljetterna? Jag tänkte inte att de såg ut så när jag lyssnade. Men det blir ju lite Gene Simmons Lattjo Lajban-låda av det där alltså. Det skäl för mycket tid där de hade kunnat spela låtar istället. Ja, men det tillhör ju den perioden. Ja, det är ju det. Det här är ju jättetidsenligt. Den enda som håller på med sånt här i dagsläget, det var väl Whitesnake som hade det mycket. De hade solon. Ja, vi kommer att lyssna lite grann på Simmons solo också alldeles strax. Ja. Men om vi går fram i Eric Carrs solo, vi går fram 6:54. Först innan vi spelar den här vill jag fråga, hur ofta händer det enligt er, och nu tittar jag framförallt på Roger och Johan som har lyssnat på mycket Googles, eller om ni andra vet. Hur ofta händer det att det är Gene Simmons som kommer och ropar Eric Carr the drums? Jag har aldrig hört det någon gång. Det händer aldrig. Vill ni höra det då? Ja, det vill vi höra. 6:54, nu kör vi. Jo, vänta. Dels så får ni höra att han ropar Eric Carr the drums. Och sen säger han någonting. Men det kommer någonting på slutet. Ja. De sista orden. Okay. Vad fan säger Gene Simmons? Nej, vi får höra här då om vi lyckas tyda det. Eric Carr on the drums! Oh yeah? Han sa bara Eric Carr en gång. Det han gör det är att Eric Carr missar ju sin alltså att han ska sätta igång I Love It Loud. Men han påminner om, och så säger man en rolig dialekt Eric en gång och sen han Eric på riktigt och sen börjar han med I Love It Loud. Men så kommer det inte mer prat efter? Han säger Eric en gång till. Vi kan ju lyssna för det är ju, då är vi inne på vår maskin. Nej, för det de säger. Lyssna här nu. Där kom det. Nu vaknar han till liv. Ja, men då tar vi War Machine var den. Då kör vi den här en gång till. Eric Carr on the drums! Oh yeah? Oh yeah? Eric! De säger hans förnamn 2 gånger. Eric! And it's Eric. Han ska ju börja med War Machine. Brum, bam, bam, bam. Han glömmer bort att börja. Så då börjar på. Men det intressanta här är, som ni säger. Och du som har Tidal, du ska ju ha hört det där jättebra ju. Ja, det är... Men så att jag tycker det här är intressant. För det första att det är Simmons. Vad gjorde Paul Stanley då? Om man vill vara nyfiken. Ja, det spelar ingen roll. Paul Stanley kanske var kissa. Så kan det vara. Ja. Men då kan vi helt enkelt gå fram till spår 10 som är Bruce gitarrsolo. Ja. Vi går fram till 5:06. Där kommer Paul Stanley in och bryter. Så... Hey, Bruce! Come in. There's a girl over there. Where's that girl over? Wait, she's back a little further out. Yeah! Now, I got a feeling Bruce got something special for that girl tonight. What do you got for that girl, Bruce? Oh, I think it's bigger than that. I think it's louder and harder than that. I think it's longer than that. You know what he's talking about now, don't you? Bruce Kulick, Lincoln Town! Är det här något sånt här återkommande, Roger och Johan? Nej. De hade feeling den här kvällen, men de missade King of the Mountain i alla fall. Nej. Inte återkommande. Det var något snyggt de såg där och då var Paul alldeles till sig. Är inte det märkligt att man släpper Who Wants to Be Lonely och spelar den aldrig live? Ja. Nej. Man kom på väg att den var inte så bra. Men det gjorde man ju Turn on the Night också. Så. Exakt. Ja. Den var för svår. Det är därför.
Men har du någon mer analyser? Bernt analyserar här. Ja, i det solo. finns mer. Jaha. Spår 12. Vi ska lyssna på 20 sekunder in fram till 50 sekunder in. Är det på Gene solo? Ja. Listen, is this loud enough for you or what? Well, tell that fucker over there to turn it up. Say, turn it up! He didn't hear you. Say it again. Do you hear what the bosses want? Isn't that better? Men det här tyckte jag också var en liten intressant grej. Vad var liksom poängen? Poängen var ju att han inte hörde någonting. Ja, han var lite lack tror jag. Han ville ha lite högre på basen. Ja. Och därför förvånar det mig att det faktiskt finns kvar. För att det är ju lite sådär. Ja, men det är ju soundboard, det ska ju vara äkta vara. Ja. Jag har en sista och det är samma spår. 3:13 in. Vad händer då Ben? På I Love It Loud-spåret. Ja, så på I Love It Loud, du byter spår. Ja. I want to ask you something now. And I want you to tell me the truth. Are you having a good time tonight? Because I tell you, it don't matter what nobody says. We're going to keep coming back here to see you no matter what. Now I want to tell y'all something. This afternoon I was walking down the hallway of my hotel minding my own business. I was just walking around kind of like this. Now all of a sudden I see this woman walking down the hall. Now she had her hair pulled up tight. And she had on glasses. And she had the biggest tits I've seen in a long time. Now I go walking over to her, I said, Mama, what are you doing? She said, baby, I'm a teacher. I said, sweetheart, what are you teaching? She said, I'm teaching geography. I said to her, baby, I don't know too much about geography, but you and me are gonna take a trip around the world. Now we start discussing things, and things are going real good, and she says to me, Paul, I gotta go to my room and take a shower. I said, sweetheart, can I come? She said, what? I said, sweetheart, can I come? She said, as often as you like. Now I get to her room, and she says, make yourself comfortable. I said, all right. She says, why don't you take off your shirt? And then she says to me, don't stop there. Why don't you take off your pants? I gotta tell you something. This woman comes walking over to me, and she takes the top button at the rise in my Levi's, and she goes,
And I go, oh. And she takes the next button and she goes, and I go, don't stop now, baby, because you have entered the danger zone. And I said to her, baby, you know something? I got a lot to learn, but I'll tell you something. I know the quickest way to Thailand. She reaches down inside my pants and she says, Paul, what are you packing down there, a shotgun? I said, She said, what you got down there? I said, want to take a look? She went, uh-huh. I said, baby, that's my... Baby, that's my... Skulle han kunna dra den idag? Han började väl med den där jävla historien på... Fast den här är annorlunda det jag hört Ja, förut. nu träffar han ju lärarinna istället för en doktor. Eller en syster som det var första gången. Och då tog han ju fram någon jättekonstig grej efter. Och då lät det ju så här bluffs. Han tog fram den också. Blobben åkte ur. Ja, som han tonsatte så här. Den kommer, och så måste han gå bakåt så här, ramla nästan för det bluffs. Men nu var det bara lite fint knäppande så här. Mm. Ja, jag har inte hört den här versionen tidigare. Nej, det här är version 2.0. Variant på den. Det är en uppgradering. Men det är en del grejer som händer här som är lite unika faktiskt egentligen. Och det var det jag hade hoppats på. Men så tänkte jag det att när vi har Roger, Johan, ja även Daniel och Marco som är duktiga, så tänkte jag att nu kanske jag gör bort. Men det visade sig att det här var ju, som du säger Roger, de flesta av de här grejerna är ju lite unika för den här inspelningen. Ja. Så det betyder ju att den som lyssnar mycket på den här hittar mycket detaljer. Och var det inte felspelningar också, har jag för mig, lite varstans? Jo, men... det kan det ju bli, så det är ju inget konstigt. Det kan ju vara så enkelt, eftersom vi inte har den här på film, att det har hänt någonting som gör att Gene måste hoppa in och snacka istället för Paul eller någonting. Ja, vi vet ju inte. Absolut, så är det ju. Ja. Men om man säger så här, konserten tar väl slut vid Rock'n'Roll All Night och så kommer extra nummer Heavens on Fire, Oh Susanna och Lick It Up. Ja. Hur kommer det sig att man lägger Lick It Up som sista låt? Men det var ju en stor hit för dem. Men att man inte avslutar med Black Diamond här. Nej, men det är ju hela det här att ta avstånd från sminkeran finns ju fortfarande kvar. Om du kollar på setlisten är det nog otroligt mycket från Lick It Up, Animalize, Asylum, Creatures of the Night, alltså efter The Elder. Så att jag tycker det är helt otroligt. Sen är det ju jäkligt tufft att köra 2 så nya låtar. Du får ju tänka, Lick It Up är typ 2 år gammal och Heaven Safari är 1 år gammal och så har de hela den här backkatalog och ändå kör de det skulle ju vara som att de uppträdde nu och så kör de, nu är det Encores, vi kör Modern Day Delilah och Say Yeah, det är ju liksom på den nivån nästan fast. Så att jag tycker det är häftigt att de sadlar om så, men de var ju tvungna att ta avstånd från det äldre. Nu påminner du mig om dåliga minuter i Dalhalla. Jag ska faktiskt rätta mig när jag tänker efter. Jag sa att de hade satt setlister för hela turnén. I slutet av turnén så stoppar de faktiskt in Calling Dr. Love när jag tänker efter. Ja, den är ju en dunderhit så den måste man ju ha in där. Jo, men... Det är ju ingen jätteförändring direkt, men... Nej. Men vad säger man allmänt om den här skivan? Tycker ni att det är väl en rolig grej i alla fall som har kommit ut? Ja, absolut. Hur står den sig jämfört med de andra soundboarden då? Jag tycker den står sig bra och jag tycker också ljudet, nu har jag bara hört på Spotify men i jämförelse med de andra så tycker jag den låter bra och sen tycker jag det är fint att de verkligen tar en skiva med Bruce och Eric Carr för det är ju någonting som fansen faktiskt har frågat efter sen de började med de här och sen släppte de mycket märkliga släpp som egentligen ingen ville ha när de släppte från Tommy Thayer och Eric Singer-eran soundboards. Det var ju ingen som hade efterfrågat det. Så det var som att de var helt tondöva vad gällde fansens önskningar. Men nu verkar de faktiskt ha tänkt efter. Ja. Nej, men den här är, som jag sa inledningsvis, jag tycker att ljudet är väldigt bra.
Jag tycker låtarna är roliga. Ni som känner mig väl vet att jag blir så allergisk. Om jag har fått den stora äran att se en konsert flera gånger på olika ställen, då blir jag bara så här, ja men det skiljer ju ingenting. Det är ingenting annat. Medan jag tror också att under den här tiden att man fortfarande hade utrymme för spontanitet. Men vi har ju konstaterat att mellansnacket på den här spelningen är lite annorlunda jämfört med de andra bootlegsen som är tråkigare, har jag förstått. Ja. Här är det lite roligt ändå mellansnacket. Gene går igång på att det är för lågt och de ser någon brud helt plötsligt som de måste prata om mitt i och gå och avbryta gitarrsolot och ska prata om en brud mitt i det hela. Ja, men det var ju på någon av de här konserterna på Asylum Tour som, jag tror att det var på Asylum Tour, där Kiss vägrade gå ut när Bruce var färdig med sitt solo. Så han fick stå där ute som jävla dåre liksom. Och det var ju då han blev så sur, så tog han ju jeans in och yxa och sprang. Precis. Så att de hade väl roligt på den här turnén ändå, kan jag tänka mig. Och vi hade ju sen trumsolot där det är en synt som inte funkar. Som vi har varit observanta på och lyssna på tack Daniel och Bernt för den grejen där. Men de spelar ju den här Oh Susanne där också. Vad är det för spontanitetsgrej? Nej, det är nog ingen spontanitet. Det är en återkommande grej de kör. Ja, de bytte ut den här till Won't Get Fooled Again sen. Okej. Och det är inte många sekunder som är Oh Susanne i det här. Det mesta är bara trams. Så att jag är inte så jättebra på den här turnén, men det jag tycker att det påminner väldigt mycket om 84-turnén. Det är lite nya låtar och sånt här. Och man får... Det jag gillar det är att vi får någonting som inte har cirkulerat tidigare. Det är alltid roligt med nya grejer. Och så att, för mig är det så här att när det har varit de här soundboardsen som har kommit, jag behöver inte äga dem. Jag kan lyssna på dem och sånt här. Så att, nu skaffade jag den här CD:n som jag berättade i början här bara för att det inte skulle komma någonting. Att jag vetat att det skulle komma hade jag inte beställt den där jäkeln överhuvudtaget. Jag vet att jag har fått erbjuda utav Johan Wallin att han kan tänka sig köpa den redan. Han kommer snabba bud där redan. Men jag håller med Daniel, i början av den här sambo-serien då släpper de liksom Virginia Beach. Den fanns ju redan innan. Men vilka är toppgrejerna då? Toppgrejerna är väl Mark St. John, Asylum och sen skulle jag väl säga... Du har väl en 77 som är rätt så... Des Moines. Des Moines. Och sen har du väl... Är Donington 96? Ja, den är helt mening. Är den häftigt minne eller är den en bra grej? Nej, det är ju helt värdelös den där, tycker jag. Jag gillar inte heller. Jag skulle säga att den är ju ett klassiskt minne. Ja, det är med. Det är ett tidsdokument istället. Och sen... Men tänk om de hade haft soundboarden från Stockholm på den spelningen. 88. Stockholm 88. Den ska de kanske fixa till. Det kanske kommer på Crazy Nights. Lite udda där. Men den har vi ju. Den har vi ju på CD. Ja, men nu pratar vi officiella produkter. Skruva upp publikljudet och så här så blir det asbra. Inga så här läskiga bootlegs och grejer med droger inblandat och sånt här. Och men Johan, vad fan kom den där ifrån helt plötsligt? Ingen aning. Soundboarden från Stockholm. Nej, Stockholm 88 i Soundboard. Jag fick ett meddelande var det 2013 att nu finns Stockholm Soundboard på japansk CD. Ja, liksom. Va? Det var min första konsert. Ja, men jag har filerna. Vill du ha dem? Ja tack, men du får inte dela med det. Nej, men det spelar ingen roll. Och jag vart liksom wow! Det var min första konsert. Men ljudet på den då? Eller är det bara minnet som är wow? Ljudet är jättebra. Det är jättebra. Men det är väl som Stockholm 96, den är ju också jävligt bra ljud tycker jag, det som är ute. Absolut. Ja, bootleggen som kom till, den är ju klockren. Ja, den är ju mäktig. Man får ju direkt den här upplevelsen och
och sånt här. Och där kan jag ju säga när man pratar om så här livekonserter, där var det ju, vi pratade om det sist också, den här upplevelsen med publiken. Jag kollade ju på video, vad fan var det publiken var igång på den konserten? Ja. Alldeles galen så här. Vad heter han, reportern som gör ett inslag där från mixerbordet? Han får lägga sig på golvet för det är så jävla högt så han ska höras. Ja, men det är ju konsert, det ska ju höras. Det ska ju kännas och höras. Ja, men det är ju bara att titta på Stockholm 84-videon så kommer också. Titta på publiken där så. Men ska vi stänga den här podden här nu och vad ska vi konstatera att det här är ett... Jag tycker det är bra tråkigt. Ja, det är ju en bra grej, men lite trist att de inte vågade pröva fler nummer från Asylum. Du har ju Tears of Falling, sen är det ju egentligen bara All Night som är unik för... Men den är lite rolig att den är med. Den är lite roligt, men sen är det lite kul när de prövar den här allsången i All Night. Den är ju så dålig. Alltså, den funkar ju inte för 5 öre när ska de säga det är lite roligt. Det är lite grann som han prövar senare med Say Yeah, din favoritlåt där, Marco. Ja. Men Johan, tog de inte bort den där jävla allsången i All Night sen? Jo, det gjorde de. Ja, vi ser bra val. Ja, det funkar. Men har ni sett vilka som har släppt ut den här? Det är lite så här, det är ju en Universal Music Enterprise som har gjort releasen. Sen är det Copyright och P. Vad står P för? Är det Production eller vad är det för något? Produced, okej. Ja. Då är det Pophouse under exklusiv licens till UMG Recordings Inc. Från UMG. Vilka är UMG? Vilka är det? Universal Music Group. Det är Universal det. Men då äger ju Universal grejerna med, och så är det Pophouse som vill ha. Då är ju Pophouse inblandade i det här. Se vad det står på de andra soundboardsen. Vi ska se, det ska inte vara så svårt att hitta här. Så där lär vi säkert få någonting från Pophouse. På den förra som var den sista, det var den här Boogkipsy. Då står det bara Simstam Music under exclusive license to UMG Recordings. By? Distribuerad by Universal Music Enterprise and a division of UMG Recordings Inc. Men då är det, Simstam Music som har copyright och produktion gjort den exklusivt utav UMGs grejer. Men nu är det Pophouse. Ja. Så att då har vi fått bevisat att nu är det en svensk produkt. Det har jag sagt hela tiden. Så att ni som bojkottar USA behöver inte bojkotta skivan och känna dumma. För det är en svensk produkt med en amerikansk grupp som faktiskt har tagit avstånd utav Trump lite och Musk. Nämen. Gene Simmons lämnade ju X. Just det. Så att det är inte som, vad heter han, Dee Schneider i Twisted Sister. Han gick ju ut direkt och sa att Kiss är falska som återförenas, och han glömde läsa pressreleasen. Stackarn. Det är typiskt om man vill yttra sig, då ska man glömma att läsa pressreleaser och sånt här. Men det jag har tagit lärdom, nästa gång de gör en release så ska jag fan själv gå och läsa på faktabordet. Vem skriver vad, och inte lyssna på en enda jävla Kiss-podd vad de säger. Inte ens på Let Me Know. Jo, då har vi fakta på. Vi kommer inte yttra oss någonting om fans jävla 800 spänn i sjön. Alltså, fan. Jo, men det var ju... Ska inte förvåna om jag får tull 25% också på det. Det är klart att du får. Trodde du inte det? Fy fan. Ja, men det var så kul att det kom liksom en stund efter vi hade avslutat live. Då kom det. Och jag som kände mig så nöjd under live att jag hade köpt den på CD. Och så skickar Nick, den kommer imorgon på stream. Ja, Johan Wallin är glada. Vänta du ska betala dyrt för den där jäkeln. Ja då. Den är limiterad utgåva. 1000 spänn. Ja, men då är det inga problem. Då får du köpa den. Ja, bra. Ja, får jag öppna och titta i den ens en gång? Nej. Du ska lukta på den själv. Då får jag använda inplastningsmaskinen på jobbet. Men har vi någonting mer att säga? Är vi nöjda allihopa?
Ja, Vill vi gå absolut. vidare, stänga och sova? Ta Ja, en öl, koppla av, ja, njuta av helgen? ja. Ingenting. Nej. Alla är nöjda med extra avsnitt. Nej, Nej. Bernt knorrar. Varför knorrar du nu då, Bernt? Ja, men jag fick ju som jag ville. Vad ville du? Ja, det är så mycket jag vill så herregud, det här kan du klippa bort. Ja, lugna ner dig nu så du inte kommer någon motståndsrörelse snart. Så ner med Bernt. Femte coronare. Ja. Lugna ner dig, Bernt. Här. Motståndet växer. Kampen börjar. Ja, jag kan ju bara säga som så här att jag har ju varit en energidryckanhängare och sen så har jag ett tag varit koffeinläskanhängare. Det är jag ju fortfarande, men det här är det mest märkliga Jag som ska du finns. prata om Trump-bojkotten här nu igen. Nej, jag Det är skulle bara andra säga- gången du drar upp den där gamla Cuba-kolan. Ja, men det är så märkligt. Varför heter det Cuba Cola? Den har ingenting med Kuba att göra. Det är Spendrup som har gjort den. Eller förresten, Kiss Cola. Som Den är inte Pophouse. god. Den är inte god. Nej, jag köpte den där Gene Simmons-kolan. Nej, Ja. den. Nej, men nu tycker jag att vi stänger ner för vi har lämnat ämnet har jag hört här. Nu kommer det Cuba-kolor och Gene Simmons-kolor och allt möjligt här nu. Så nu stänger vi ner. Ja. Tja, hej. Tack Hej allihopa då. och hoppas ni tyckte det var roligt. Good night!